Chili Bowl. Chili Bowl. Fire! Dollarna stoltighet till Luis. 2-0 efter, mot Helsingborg. Hur känns det? Bra. Riktigt bra. Behövs en seger i det här dagarna. Och, nej, kör. Ni började lite ängsligt, men sen kom ni mer och mer i matchen. Vad var det som hände? Vad var det? Varför gick det bättre? Vi var nog lite försiktiga, lite nervösa i början, jag tror. Efter en ganska... ganska dålig insats i fredags, så ja, jag var lite nervös, men släppte efterhand, framförallt efter 1-0 mål också. Efter Dåses mål och sen kom ni igång lite mer? Ja, precis. Tredje perioden, då var i stort sett på banan. Då spelade vi riktigt bra. Och så gjorde du mål. Ja. Får du berätta lite om det här? Ja, vad ska jag säga, jag var... En lös puck i anfallszonen var väl... En hyfsad dragning. Ja, kan man tycka. Ja, okej då. Han är blygsam. Ja. Ni känns att ni är på rätt spår nu igen, att studsa tillbaka till det spel ni hade tidigare. Eller hur känner ni? Ja, det är väl så här vi måste komma upp varje match, kan jag tycka. Okay. Ja, men... Ja, det var riktigt bra idag. Vi gör allting som vi har sagt att vi ska göra. Lätta puckar över rör, dumpa, så bara kör vi. Så du bara spinna vidare på detta då? Ja, absolut. Tre nya på onsdag. Ja, tack. Ja, Marcus Borg. En lille krigare med det stora hjärtat. 2-0. Ni gjorde en fantastisk match, tycker vi, från läktarplatsen. Vad tycker du? Jo, det funkade mycket bättre idag jämfört med den senaste matchen. Vi spelade lite mer som vi gjorde borta, Kallinge, där vi faktiskt gjorde en jävla bra match utan att få poäng. Vad är det du tycker som funkade bättre idag än tidigare, än de senaste två hemmamatcherna? Vi spelade lite mer avslappnat. Vi får ut pucken ur zon. Vi skablar inte på linjerna. Utan får ner pucken djupt och kan gå därifrån. Hur är känslan? Ni vaknade till liv då i med första målet, sen andra målet, så i tredje perioden spelade man ju fantastiskt. Hur var känslan ute på isen och spela då? Det var inte så tillknäppt som tidigare, känns det som.
Nej, det var ju ett jävla groj båset idag jämfört med tidigare. Också ute på isen när vi snackade och hjälpte varandra med. Så då var det lättare att veta vad man skulle göra hela tiden. Och kunna spela enkelt och få ner pucken. När vi väl började med det så alla gjorde likadant och kunde köra. Ja, nu spelar ni som ni ska, känns det så. Bara, nu är det bara att fortsätta mot är det borta, är det Nybro borta, ja. Det är känslan och det är bara att trumma på. Ja, fortsätter att spela som idag eller som man ser borta matchen mot Kallinge. Som vi serieledare då, förlorade var med som var. Där vi egentligen kunde vunnit spelar vi som då, så har vi alla chanser. Tack så mycket. Tack.